Ja, hon pratade med mig typ så här, eftersom att jag valde henne så trodde hon att jag ville ha köra en andra chans och så. Men jag känner verkligen så här, nej, det finns inte så mycket mer. Nej, jag är less. Jag är less som fan, hörni. Du ser. Men just så här, att jag tror att hon är väldigt, väldigt betuttad i min look. Jag fattar vad du menar. Ja. Exakt så är det. Ja, jag säger, hon är bara kåt på hur det ser ut. Ja, men alltså jag förstår inte, hur kan man vara så principfast på hur en människa ska se ut? Jag fattar inte det. Det är det, ingen fattar ju. Pallar inte. Men det är ju för att hon är ung och i den åldern så blir det väl mycket så här ytlighet också. Det får mig ju typ spy. Ja. Alltså. Men när vi pratade så sa jag att hon, jag frågade om hon har haft killar innan. Ja, men det är bara fuckboys typ, som bara varit tjukna mot mig. Ja. Jo, så är det ju. Och arbetslösa. Och det är tydligen inte bara vi som tjuvlyssnar. På balkongen strax ovan sitter nämligen Sofie. Då fattar jag så här, okej, okay, looken, det hon gillar. Hon gillar bara ytliga. Och hon har inte träffat någon som har en bra insida. Ja. Och då har hon gjort som de har gjort med henne. Ja. Så jävla ytligt skit alltså. Men det där är fan vad jag blir. Usch! Alltså det är så jävla omoget. Man bara, varför kan man inte bara bete sig som en vuxen? Man beter sig som barn. Ja. Det är det jag har sagt till er från början. Det är därför jag... Jag hade ett allvarsnack med Mattias. Och sen ser jag att han drar iväg Johan och Sandra. Mm. Och det enda de gör när de är med Mattias är att sitta och snacka skit om mig. Jag hör liksom de prata ett tag. Mm. Sen börjar de, men hon är bara ut ett utseende. Och jag frågar henne, alltså typ så här. Sa de så? Ja. Och sen sitter Mattias bara där, det är sånt får mig att spy. Mm. Tycker han att han är så jävla snygg eller? Vänta, så höll Mattias med eller? Ja. Alla de satt och rottade sig emot mig. Alltså är du seriös nu? Ja. Det är riktigt jävla smutsigt faktiskt om de har sagt så. Det är fantastiskt. Men de gör det hela tiden. Och jag som har gått igenom så mycket, jag har givit Mattias så mycket chanser. Mm. Och typ visat han allting. Mm. Och sen sitta så där och snacka alltså om en människa. Mm. Men ni snackade ju med oss, gick det inte bra då? Jo, det gick skitbra. Det gick skitbra? Ja. Ja. Sandra är ju en stor anledning till att det här inte funkar. Hur mycket jag snackar allihop? Nej, jag behöver inte snacka med er. Ni snackar bakom min rygg och då har jag inget mer att säga till varken dig, Sandra eller Mattias. Fast Sofie, vi pratar om känslor, det måste man kunna få bolla. Och sen sitta och tjuvlyssna, det gör man inte. Ja, men vet du vad Johan? Det är inte känslor när man sitter och snackar om någon. Ja, hon bryr sig bara om utseende, hon är så vänta, ung, bla bla bla. Det är inte känslor. Vi sitter inte här och skriker på varandra. Var vill du snacka någonstans, Johan? Nej, men vi sitter där ute allihop. Eller jag och Mattias och så. Jag bara kände att alltså, det verkligen klickade för mig. Och då fick jag bara nog äntligen. För jag om någon har fan försökt alltså. Är det okej om Sofie kommer och snackar om? Ja, men kör på. Ja. Men ni känner ju inte mig. Hur kan ni sitta och säga att jag aldrig har träffat någon fin människa från insidan? Hur kan ni säga att jag är bara ute efter Mattias utseende? Så som jag har kämpat på. Jag tycker det är fucking falskt. Tycker ni det är ett bra samtal? Tycker ni att ni håller respekten? Tycker ni att det är okej? Respekten? Va? Tycker du att du håller respekten? Jag visste. Som smyger upp här vet och ligger och lyssnar. Vet du varför? För jag visste. Jag visste att ni satt och sa taskiga var, saker. Vet du vad grejerna? Vi har ju rätt att känna våra egna känslor. Om man vill prata om känslor, då får man göra det. Nu har jag en uppfattning om er i alla fall. Och jag har inte så mycket att säga annat än det. Jag har fått en väldigt bra uppfattning om dig också. Ja. Kan jag säga, jag tycker det är jättebarnsligt att tjuvlyssna på folk. Ja. Jag tycker så här, vill man ha något sagt, vill du lyssna på vad jag säger, men kom hit, ställ dig, snacka med oss, fråga oss. Sen jag ska inte säga, jag är inte mognaste människan, liksom, det kan jag inte säga. Men jag känner väl någonstans att jag hade kanske inte hanterat den situationen på samma sätt. Nu hörde hon det kanske inte på det bästa sättet, det håller jag med om. Men det blir ändå såklart som att hon känner sig påhoppad av andra. Absolut. Och det blir att folk gaddar ihop sig mot henne. Fast jag förstår... så är det ju inte. Men så har det ju varit här inne. Har det ju blivit. Men du målar ju alltid upp dig som ett offer, Sofie. Alltid. Men när jag öppnar upp mig för dig känslomässigt. Och sen säger jag att du drar iväg Sandra och Johan. Ni jag och drar iväg Sandra och Johan. Nej, men ni går iväg och snackar. Då vet jag ju att jag är samtalämnet. Jag visste ju det från första början. Det var därför jag ville lyssna. För det var inte första gången som jag hör någonting. Så vi har suttit här hela tiden och bara pratat nej, om dig? Nej, inte bara pratat om mig, nej. Men det ni har sagt det är ju inte direkt positiva saker. Och du sitter och säger att du spyr på det. Att nej, på sådana beteenden spyr jag absolut på. Ja, jag har inte något mer att säga. Alltså. Jag... Med tanke på att du ville vara där uppe så kanske har lite saker nej, att säga, eller? Nej, jag fick bekräftat då... det jag trodde. Bekräftade du trodde. Du smyger upp mitt i ett samtal och du får höra det du vill höra, eller hur? Sen går du därifrån och har din egna uppfattning och är nöjd om det. Det jag hörde var bara negativa saker. För ni sitter ju och snackar som om ni känner mig. Som om ni vet allt som har hänt på utsidan. Ja, men hur Nej. Kan ni säga att jag aldrig har träffat någon som är fin på insidan då?
Som jag har förstått det, sa. Och jag är ung, jag är lika gammal som du, eller hur? Mm, men du beter dig mycket yngre. För sådär kan jag säga, det hade jag inte gjort. Jag hade inte gått och lyssnat på någon. Nej, och jag hade inte hade sprungit känt... iväg och snackat skit om dig om du hade breakat med Johan heller. Sådär krockar vi. Har jag snackat skit om dig? Va? Jag sa, jag har inte snackat skit om dig. Jag sa vad jag tycker om ditt beteende. Om att du beter dig som ett barn. Just... Sandra tycker ju att jag är barnslig. Och det är ju ganska roligt i och för sig eftersom att vi är lika gamla. Och man kan inte säga att någon är barnslig eller beter sig på ett visst sätt utifrån folk reagerar olika. Jag tycker inte att du beter dig som en mogen 21-åring. För jag tycker att känner man någonting, har jag en oklarhet med någonting, då tar jag upp det med den människan. Men du gör ju inte det. Du har inte tagit upp någonting för med jag mig. Har ingenting att säga till dig. Nej, men... Jag har ingenting att säga till dig. Då blir det ju dubbelmoral. Det blir inte dubbelmoral. Du sa, har du någonting emot en människa så går du och säger det till den. Du har aldrig snackat med mig ju. Jag är trött på att Sandra snackar om mig. Jag har bett Mattias inte snacka till Sandra om mig. Jag har bett Sandra inte lägga sig i. Men du säger, jag vet att ni gör. Jag vet, kolla hur du håller på att konstatera saker. För du kom ju till mig med massa saker som hon hade sagt som inte stämde. En gång! Jag hade öppnat mig för dig för 3 minuter sedan. Och sen går ni alla 3 iväg. Jag kände att varje gång du kommer tillbaka från ett så här samtal så tar du avstånd från mig. Och jag ville veta varför. Jag gick och lyssnade. Det kanske inte var helt okej. Men nu vet jag hur ni tycker och tänker om mig. Och då är det lugnt. Jag har inget agg eller så, men då vet jag vart jag har er. Absolut. Ja. Nej, men om du känner dig nöjd med det, fine. Låt det vara så då. Jag vet inte riktigt vad vi kom överens om. Men det känns ändå som att vi fick saker utredda på något vis. Jag och Sofia står på breakup och jag hoppas att det är klarare än någonsin nu. Jag tycker det är jättebra att vi har det här snacket i alla fall nu. Cool. Du tar ihop en att det blir en och en. Ja. Det blir så konstigt. Ja, faktiskt. Nu förstår vi att dels förmodligen ni tre kommer veta att det funkar ju inte. Nej. Så då kan man ju bara ni tre sluta snacka om henne. Ja, det har jag bett från början. Och du måste sluta snacka om dem. Det går ju båda vägar. Visst är det så.